Det var en gång två systrar i en liten by. Den ena var begagnad men den andra var ny. Den ena var charmerande, den andra var skön. Den ena var rätt krånglig men den andra var grön. Den ena hette Sonja, den andra hette Siv. Och tillsammans berikade de mitt kärleksliv. Nu blev du allt nyfiken, eller hur, käre bror? Men jag säger inte namnet på den by där de bor. I alla fall så kom jag dit på cykel en kväll. Den ställde jag ifrån mig i ett cykelställ. Sen gick jag in på... Är du har nöjt här? Ja. Och det första... Har du varit här först? Så du kommer med oss på riktigt där snurr? Jo. Nej, här nu. Vad var det i appen där? Ha? Appen där. Ja, väl redan. Vet du vad virda här med 16 000 kronor. Ja. Spel till allsvenska så solen blev varm. Försöker sätta med en ros i sin barm. Ja. Det andra jag fick syn på var en ledig stol. Så jag slog mig ner på den och tog upp min fiol. Nu tog jag fel vers, men det gör väl ingenting. För vi kan väl ta nästa vers en gång. Kan inte ta det. Imponerade utav min repertoar när jag tänkte åka från. De bad mig stanna kvar, gå ifrån. Och kära yngling så Siv med sexig röst. Uppenbart att kärleken brann i deras bröst. Ja, nu lever jag i Rosenrött med Sonja och med Siv. Och tillsammans har vi hittat på en massa tidfördriv. Var afton uppträder jag på deras café. Och med denna melodi har vi gjort succé. Jättehus på mission. Shit, mér vondum málum, hann að labba á þeim.
Hvaða skál er þetta? Þetta er eitthvað... 84B. 40B?